vänta. Jag ska gå och testa en gång sen. Eller jag lovar att det kommer bli bra. Titta inte på mig sådär. Jag väntar på alla har svårt att koncentrera sig. Så länge det är Va? så nu kanske kan rappa på lite. Ja, men alltså... Ja, men alltså tror jag vill göra det helt ärligt. Det var någonting bra. Det är allt man tänkt sig. Jag måste använda mig. Kan du gasa buk? Ja, nu kan du nog börja dig ta upp det. Ja, men snart. Jag sa att jag skulle göra det för lite. Just det, ja. Vi kan prata kycklingar. Det är tanken som är. Ja, du Lina. Ja, men helt ärligt. Jag tror det är Junus faktiskt. Fan, tar jag den där Ja, nu lägger det sista där i papperskorgen. Det är nog bra. Vad tänkte jag? Tycker du det är så starkt? Varsågod och sitt nu när du har fixat dina rester. Så kan du räkna dig. I love you, my fans. Kan jag stoppa nu? Försöka fixa men inte. Nej, exakt. Jag tycker jag ska... Är det ingen som klagar på det stället? De som städar. De som städar, de fria ytorna. Med klockan.